att sådana individer i allt för hög grad betunga den allmänna budgeten till ofrånkomlig skada för det mervärdiga folkmaterialet. Tvångssteriliseringarna är en skamfläck för Sverige. De var helt och hållet en produkt av socialdemokratin. Många som blev steriliserade har hört av sig efteråt och tycker att deras liv blev förstört. Jag har gått igenom ett antal böcker. Nu ska jag berätta historien om när sossarna kämpade för att eliminera vad de kallade mindervärdigt människomaterial. Hej, jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Välkommen till min kanal. Sist i filmen finner du detaljerade källhänvisningar och en litteraturlista. Historien om Sveriges tvångssteriliseringar börjar med den socialdemokratiska riksdagsledamoten Alfred Petrén. Det var för övrigt han som tog initiativ till grundandet av Statens institut för rasbiologi, men det är en annan historia. Alfred Petrén var en passionerad anhängare av det han kallade rashygien. Och 1922 tog han initiativ till en motion i riksdagen om en lag om sterilisering av främst förståndshandikappade personer. Han hänvisade då till, citat, de rashygieniska vådorna av att sinnesslöja fortplantar sig, slutcitat. Bland de som stödde motionen märks socialdemokraten Ernst Wigforss, som längre fram blev finansminister i både Per Albin Hanssons och Tage Erlanders regeringar. Ingen deplattformering av värdegrundsskäl där inte. I riksdagens debatt om steriliseringslag sa Alfred Petrén att han hade övervägt möjligheten att helt enkelt avliva förståndshandikappade barn, men funnit ett praktiskt hinder. Det fanns föräldrar som tyckte om dem. Som ett resultat av Petréns motion beslutade riksdagen att en steriliseringsutredning skulle tillsättas. Men det hela rann ut i sanden. 1932 erövrade Socialdemokraterna regeringsmakten och kom att behålla den i 44 år. Med Per Albin Hansson som statsminister ansågs jordmånen för en steriliseringslag vara bättre, och Alfred Petrén skred till verket igen. Han motionerade återigen om en steriliseringslag, vilket resulterade i att regeringen tillsatte en ny utredning om saken. Ungefär samtidigt kom Adolf Hitler till makten i Tyskland. Och införde tvångssterilisering av bland annat sinnesslöja, ärftligt blinda och döva. Socialdemokratins intresse väcktes. Och den socialdemokratiska justitieministern Karl Schlüter gav i uppdrag åt sin utredare att resa till Hamburg för att lära sig av nazisterna och inhämta det senaste från steriliseringsfronten. Om du har lust att stödja min kanal ekonomiskt är det mycket uppskattat. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du hjälper till i kampen mot den politiska dårskapen. Ditt stöd betyder mycket för mig. Nästa år, 1934, klev två socialdemokratiska tungviktare in på arenan. Makarna Gunnar och Alva Myrdal publicerade boken Kris i befolkningsfrågan. Gunnar var professor i nationalekonomi och blev samma år socialdemokratisk riksdagsledamot. Alva var akademiker med inriktning på psykologi, familjesociologi och barnpedagogik. Som nämnts var även hon socialdemokrat. Många av makarna Myrdals åsikter och uttalanden står de gemensamt för, främst i boken Kris i befolkningsfrågan. De skrev till exempel, och jag citerar, i närmaste planet ligger då givetvis den radikala utsovring, det betyder utgallring, av höggradigt livsodugliga individer som kan åstadkommas genom sterilisering. Slutcitat. Och de skrev också, nytt citat, den profylaktiska socialpolitikens direkta uppgift är att framskapa ett bättre människomaterial. Slutcitat. Profylaktisk betyder förebyggande. Jag citerar makarna Myrdal igen.
Det är två riktlinjer som korsar varandra i steriliseringsfrågan. En rashygienisk och en socialpedagogisk. Den rashygieniska frågan är svår. Vilka individer skulle anses som så otvetydigt dåliga arvsbärare att de ej bör tillåtas fortplanta sig? Helst skulle man väl på den vägen vilja utrota all slags fysisk och psykisk mindervärdighet inom befolkningen. Både sinnesslöhet och sinnessjukdom, kroppsliga sjukdomar och dåliga karaktärsanlag. Slutcitat. Makarna Myrdal uttalar sig också om så kallade sinnesslöa personer. Ord som sinnesslö och efterbliven kom att bli vanligt förekommande motiveringar för steriliseringar. Men orden hade en annan innebörd vid den här tiden än idag. De flesta som steriliserades med motiveringen att vara sinnesslöa var inte förståndshandikappade i den betydelse som vi idag lägger i ordet. Sinnesslö var en beteckning som sattes på alla typer av problembarn, exempelvis bråkiga barn eller barn som snattat. Om så kallat sinnesslöa personer skrev makarna Myrdal och jag citerar: "Det kan knappast från någon synpunkt försvaras att barn får födas och växa upp hos sinnesslöa föräldrar. Varje fall är ett fall för mycket." Ett ytterligare skäl för ett ganska skoningslöst steriliseringsförfarande har man i det av forskarna framdragna förhållandet att just de ärftliga fallen av sinnesslöhet oftast torde finnas, ej bland idioterna och de svårast imbecilla, utan bland de som befinner sig utanför anstalterna och därför nu har en av varken förnuftet eller samhället reglerad fortplantningsfrihet. Slutcitat. Ett annat uttalande, och jag citerar makarna Myrdal igen: "Samhället är dessutom rent ekonomiskt intresserat i en inskränkning i dessa de lindrigt sinnesslöas fortplantningsfrihet. Åter och åter träffar vi till exempel på stora kullar av barn till ogifta imbecilla mödrar där hela skaran måste underhållas av det allmänna och där deras ofta förekommande asocialitet och brottslighet i framtiden kommer att vålla ytterligare bekymmer. Att ett antal dylika individer hindras att komma till världen medför alltså i och för sig en betydande social lättnad, alldeles oavsett vilken verkan på befolkningsstockens framtida kvalitet en sådan inskränkning kan tänkas medföra." Slutcitat. Trots att makarna Myrdals värdegrund, som du märker, präglades av en mycket cynisk människosyn, gjorde de båda två strålande karriärer inom socialdemokratin. Ingen deplattformering där inte. Gunnar blev handelsminister i Tage Erlanders regering. Alva blev diplomat, riksdagsledamot och nedrustningsexpert och fick två ministerposter, först i Tage Erlanders regering och sen i Olof Palmes regering. Mot slutet var hon Olof Palmes speciella rådgivare i nedrustningsfrågor. När Alva Myrdal avled 1986 ordnade Olof Palme en väldig sorgeprocession med fackeltåg genom Stockholm. Journalisten Lotta Gröning skriver i en bok och jag citerar: "Det är bara Alva Myrdal, Tage Erlander och Olof Palme som i modern tid har fått sådana statsmannalika begravningar." Slutcitat. Det säger något om Alvas ställning inom socialdemokratin. Nu återvänder vi till den politiska processen i steriliseringsfrågan. Nästa steg var lag. Enligt den socialdemokratiska justitieministern Carl Schlyter behövdes en lagstiftning som förhindrade tillkomsten av vad han kallade en mindervärdig avkomma. Slutcitat. År 1934 la Per Albin Hanssons socialdemokratiska regering fram en proposition om införandet av, och jag citerar, "en lag om sterilisering av vissa sinnessjuka, sinnesslöja eller andra som lida av rubbad själsverksamhet." Slutcitat. I propositionen framhölls att motivet i första hand var, citat,
förhindra mindervärdig avkomma. Slutcitat. Och jag citerar igen. Psykiskt, därmed inbegripet moraliskt undermåliga individer. Slutcitat. Människor med dålig moral skulle alltså hindras från att komma till världen. Propositionen antogs av riksdagen och lagen trädde i kraft den 1 januari 1935. Den innebar att sterilisering kunde genomföras av två kategorier personer. Dels de som var ur stånd att ta hand om barn. Det kallades för social indikation, alltså sociala skäl för sterilisering. Dels de som hade arvsanlag som gjorde att de kunde, citat, överföra sinnessjukdom eller sinnesslöhet, slutcitat, till kommande generationer. Det kallades för rashygienisk indikation, det vill säga genetiska skäl för sterilisering. Kategori nummer två fick steriliseras utan samtycke om de led av, citat, sinnessjukdom, sinnesslöhet eller annan rubbning av själsverksamheten, slutcitat, och därför inte var rättskapabla. Nu hade sossarna fått sin steriliseringslag. Men de var ändå inte nöjda. Många av dem tyckte att lagen var för tandlös och behövde skärpas. En av dem som ivrade för en skärpning av steriliseringslagen var den socialdemokratiska riksdagsledamoten Hildur Nygren, som senare togs in i regeringen av Tage Erlander på posten som ecklesiastikminister. I en av sina första insatser i riksdagen i debatten 1941 om en skärpning av steriliseringslagen argumenterade Nygren för att tvångssteriliseringar skulle kunna tillämpas även på vad hon kallade asociala individer. Hon sa bland annat, och jag citerar, "Det är en mycket allmän uppfattning bland de som sysslar med sociala arbetsuppgifter i detta land att sådana individer i allt för hög grad betunga den allmänna budgeten till ofrånkomlig skada för det mervärdiga folkmaterialet." Slutcitat. Notera ordvalet, det mervärdiga folkmaterialet, alltså sådana som är mer värda än andra. Det är inte allas lika värde precis. Den 23 april 1941 sa Hildur Nygren från den andra kammarens talarstol, och jag citerar, "Man får väl icke stirra sig så blind på fri- och rättighetskravet för varje enskild individ i denna generation att man glömmer berättigade krav på den kommande generationen." Slutcitat. Nygren syftade då på faran med att, citat, "ett icke önskvärt människomaterial ohämmat förökar sig", slutcitat. Den socialdemokratiska riksdagsledamoten Werner Hedlund argumenterade också för en skärpning av steriliseringslagen. Han sa i samma riksdagsdebatt, och jag citerar, "I de flesta större kommunerna känner man igen den där asociala typen som generation efter generation parasiterar på samhället. Dessa människor har en panisk förskräckelse för arbete och försöker på alla möjliga sätt att få sin försörjning genom det allmänna. De föda barn som får växa upp i en olämplig miljö och som, då de nått den ålder att de borde kunna försörja sig, följa föräldrarnas exempel att parasitera på samhället." Slutcitat. Werner Hedlund nämnde uttryckligen vad han kallade tattarna som en av de grupper som steriliseringslagen borde tillämpas på. Det fanns alltså en rasistisk dimension i det här. Tattare kallas också resande folket och anses stå romer nära, om jag har förstått saken rätt. Den nya och skärpta steriliseringslagen antogs av riksdagen 1941 och innebar i korthet följande. Både frivillig och icke-frivillig sterilisering reglerades. Den rashygieniska indikationen, alltså genetiska skäl för sterilisering, utsträcktes till att inte bara gälla psykiskt sjuka och utvecklingsstörda. Den gällde nu även de som genom arvsanlag befarades överföra svårartad sjukdom eller svårartat lyte till kommande generationer.
Den sociala indikationen, alltså sociala skäl för sterilisering, utvidgades till att även omfatta ett så kallat asocialt levnadssätt. Och då krävdes inte längre att den berörda var ur stånd att ta hand om sina barn. Det räckte med att vederbörande var, citat, uppenbart olämplig, slutcitat. Dessutom infördes möjlighet till medicinskt motiverad sterilisering av kvinnor, så kallad medicinsk indikation. Majoriteten av de cirka 63 000 personer som steriliserades i Sverige definierades som både ärftligt belastade med något icke önskvärt anlag och moraliskt klandervärda. I motiveringar av steriliseringsingrepp förekommer ofta adjektiv som lättledd, viljesvag, karaktärslös, slapp, sladdrig och undermålig. De flesta som steriliserades var kvinnor och deras moraliska förkastlighet bestod oftast av att de hade satt ett icke-försörjt barn till världen. Det ansågs tyda på dåligt samhällsansvar, vilket i sin tur ansågs bero på låg intelligens. Även om sådana personer gjorde bra ifrån sig i tester och var fysiskt friska, ansågs de lida av en moralisk defekt och var därmed vad som kallades mindervärdiga. Det uppskattas att ungefär hälften av steriliseringarna genomfördes mot den aktuella personens vilja. Det var vanligt att olika former av anstalter lät sterilisera sina intagna. Det gällde bland annat sjukhus, vårdhem, alkoholistanstalter och uppfostringsanstalter. Många gånger ställde de sterilisering som krav för att ta in en person eller för att skriva ut en person. Många som steriliserades och formellt hade gett sitt samtycke visste inte om att de hade skrivit på en begäran om sterilisering. De blev lurade att skriva på. Efter att abortlagen kom blev det också vanligt att kvinnor beviljades abort på villkor att de gick med på sterilisering. Mödrahjälp kunde också villkoras med sterilisering. Och ytterligare en form av påtryckning var att ställa sterilisering som villkor för att ge epileptiker, psykiskt sjuka och lätt utvecklingsstörda personer undantag från förbudet som gällde för dessa grupper att gifta sig. För icke-rättskapabla personer var sterilisering med tvång vid det här laget tillåtet enligt lagen, men rent formellt var det inte tillåtet att sterilisera rättskapabla personer mot deras vilja. Verkligheten var dock en annan. Stor press att sterilisera sig sattes ofta på fullt rättskapabla personer som vanligen befann sig i stort underläge av sociala skäl. Den som går igenom arkiverade begäranden om sterilisering finner ofta en nedlåtande och subjektiv attityd med ett väldigt utrymme för godtycke. Det här är ett utdrag ur en barnavårdsinspektörs begäran om sterilisering av en kvinna i mitten av 40-talet. Jag citerar. Sökanden, även mannen, är av tattarsläkt och för alltjämt ett kringflackande liv. Familjens bohag är det minsta möjliga och synnerligen torftigt. Hemmet slarvigt. Något hem för sina barn i egentlig mening kunna makarna aldrig giva i dessa oroliga levnadsförhållanden. Det kan icke anses önskvärt att ytterligare barn föras in i detta hem. Familjen kommer alltid att vara föremål för fattigvård av olika slag. Mödrahjälp för det sist födda barnet har beviljats endast under förutsättning att steriliserande operation företages. Slutcitat. Många som steriliserades har längre fram hört av sig till myndigheterna med förebråelser eller frågor om varför det skedde. Ett exempel är en flicka som 1943 vid 15 års ålder steriliserades på mycket svaga grunder. Vid 21 års ålder hörde hon av sig till Medicinalstyrelsen och frågade varför det skedde. Hon menade att steriliseringen till stor del hade förstört hennes liv. Ur brevet, och jag citerar. Det är för mig ofattbart att Kungliga Medicinalstyrelsen, som är till för att vaka över medborgares säkerhet,
kunde bevilja en sådan operation för en 15-årig flicka som därtill var oskuld och efter endast 3 månaders sjukdom. Då jag är fullt frisk och självförsörjande anser jag att det bästa vore att få bli opererad igen, så att jag i fortsättningen kan känna mig som människa. Slutcitat. En annan kvinna steriliserades 1941 vid 23 års ålder efter beslut av 2 läkare. Hon hade varit frisk som barn men betecknades 1941 som sinnesslö, troligen medfödd och sexuellt mycket opålitlig. Någon ärftlig sjukdom kunde inte konstateras, men i läkarintyget antogs att kvinnan, citat, kan överföra sin sinnesslöhet på avkomlingar. Slutcitat. 1950, när kvinnan hade varit gift i 5 år, skrev hon i ett brev till Medicinalstyrelsen och jag citerar. Då jag själv ej skrev under ansökan om sterilisering och egentligen ej visste vad det hela rörde sig om, skulle jag nu vilja veta varför jag blev steriliserad. Slutcitat. Vurmen för sterilisering av svaga grupper var djupt förankrad i socialdemokratins värdegrund. Så sent som år 2001 försvarades de socialdemokratiska steriliseringarna av den socialdemokratiska tungviktaren Carl Lidbom, som handplockades av Tage Erlander och bland annat var handelsminister i Olof Palmes regering. I en debattartikel i Dagens Nyheter den 21 januari 2001 skrev Lidbom följande och jag citerar. Redan den orgie i självförebråelser som politiker och massmedier ägnade sig åt för ett par år sedan när det bröt ut en häftig debatt om tvångssteriliseringar i Sverige under 1930- och 40-talen var ganska påfrestande. Steriliseringarna skildrades som om det rörde sig om ett misslyckat och halvt rasistiskt utslag av socialdemokratisk politik. Var det rimligt att man försökte hindra efterblivna mödrar att sätta barn till världen? Man får i sammanhanget inte glömma att det som samhället då såg ut inte var någon lysande framtid man kunde erbjuda barn med efterblivna föräldrar. Slutcitat. Totalt steriliserades som sagt cirka 63 000 personer under Sveriges tid med steriliseringslagar 1935-1975. Av dessa var 93% kvinnor. Under 40-talet rådde en dödlighet på 0,3%, vilket innebär att 3 av 1000 personer dog av ingreppet. Sedan sjönk dödligheten. Långt in på 60-talet kunde människor steriliseras med motiveringen att de var så kallade tattare. De sista steriliseringarna gjordes i början av 70-talet och steriliseringslagen avskaffades 1975. Ett år senare var det 44 år långa oavbrutna socialdemokratiska regeringsinnehavet till ända, vilket det ligger en viss symbolik i. Det var sossar som tog initiativ till steriliseringslagarna och under hela den period som steriliseringarna pågick hade Socialdemokraterna regeringsmakten. Det är intressant att notera hur Socialdemokraterna kommer undan med en oerhört cynisk och människoföraktande värdegrund. Samtidigt dömer de ut värdegrunden för de personer som tycker en så naturlig sak som att Sverige inte kan stå vidöppet för ekonomiska migranter från hela världen. Som sagt, om du har lust att stödja min kanal ekonomiskt så är det mycket uppskattat. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det!